förstår jag att vi vill in där och bara, men inte schysst. Ja, kvinnan höll upp dörren också. Vi får åka ner faktiskt. Jag ser dig i år. Plan nummer 2. Kör uppåt. Man skulle Johan gilla. Andra sen eller? Kabinen står uppe. Halvte våningen. Full replacement och maxvikten på märklasten har ökat på rejält här. Pers. Vilken ökning. Från 4 till 7. Huvudingång. Det är riktigt dåligt. Känna mås. Thank you.
Jag med. Det hisspavaren i hela området. Hur många kilo från? 4. Usch. Vi där klarar oss. Eller? Ja. Gör den förra det så gör de här. Klivt av hissen här.
kolla vilken som är skylt. ITK. ITK motumkroppen. Vad sa du? Motumkroppen. Våning 9. Så, precis så. Entrée.